Kaffär, ja, du vet när man går och handlar och man ser en produkt, ska man köpa den inte? Det är någon, kan den verkligen funka, den produkten? Ska jag köpa den inte? Här är en sån. Samma sak som min kylla bakom, som gjorde en unboxing på tidigare. Och den här är liknande sak, fast den är bara en platta är det. Och den här kan man reagera då. Det är så kallt eller varmt, man kan värma sin dryck eller kyla ner den. Och kommer det här funka? Det är det som är grejen. För som sagt, när man går och kollar butiker och så hittar man någonting man tycker är intressant. Man vet inte, kan det funka eller inte? Man köper det inte. Men man har alltid bakut, kan det skulle jag ha köpt den, skulle det funka? Och den här har funnits på marknaden ett bra tag, tror jag. Jag vet att det fanns finns en annan som bara värmer. Men den här gör både två saker, värmer och fryser. Och jag tänkte, det kan vara ett bra komplement. Jag sitter mycket och redigerar på datorn, både filmer och bilder. Och då vill jag dricka kaffe eller te eller sånt, så vill man ha det varmt. Och jag dricker inte så fort, så jag låter mig stå där och så dricker man inte då och då. Så glömmer man bort den oftast. Men den här kan man koppla in då via USB. Så har man sin kopp där på och håller sin dryck varm eller kall. Och jag har två stycken med ett kaffe här och ett vatten här som jag tyckte jag var ett test. Så det funkar. Jag tror inte den kommer liksom vara brännhet eller iskall. Jag tror den kommer hålla värmen liksom. Den kommer inte värma upp någonting. Likväl den här minifrysen där. Den kyler inte ner direkt egentligen. Den håller kylan snarare. Så om din dryck är kall från början så håller den egentligen den kylan längre. Så i alla fall, en unboxing på den här då. Oh, det var enklare än vad jag trodde. Oh, ganska snyggt packningen då. Så här ligger det. Oh, bubbelprapp. Bubbelprast. Min favorit. Ja. Oh. Det var kanske tung. Vad bra. Pappersarbete. Ja, det är bra. Läs. Kan du läsa? Hoppas det. Ner. Ganska clean unboxing, det gillar jag ändå. Det är ingen fancy, men det stillar en och det är kul. En del saker kommer bara liksom i en, och så ligger det bara där. Den har en viss tyngd i sig, det tycker jag om. På och av här. Cold. Ja, det står mitten här då. Då är den av. Så är det på och av där. Inga raketforskning. Direkt så. Ja, kul. Där måste man bara. Allt är lika kul. Så, okej. Testa upp den här då. Jag fattade det som så var det samma företag som gör den här. Så gör jag min minifrys där. Det stod här på Importerat Teknikmagasinet. Och gjort i Hongkong. Aigismo Limited. Det var samma som minifrysen. Vi ser här. Tja, nu har det gått 10 minuter. Ja, 10 minuter. Och nu ska vi se om den här maskinen funkar då. Jag börjar med det vattnet då. Alltså det är inte varmt i gymmet, det är kallt, men det kan man kalla det. Det är inte iskallt, lite kylskåpskallt är det inte. Mm. Ja. Den är kall, som förut, men den har, jag tror att, ska man ha det längre än 10 minuter? Jag tror inte det. Man kan ha det då. Så, den får stå där. Och så. Jag kom på en sak. Man kan se haft den här från början. Ja,
vi kör så här, vi kör 10 minuter nu igen. Ni får stå där 10 minuter. Och så kommer jag tillbaka och se vad det är. Den här hoodie-tröjan av min kära, underbara, fina flickvän. Julapp. Förra året då. Och det är januari nu, när jag filmade in där. Och den, jag trodde först att den var för liten, men vi kom fram till nu att jag har tight fit, så den passar mig faktiskt. Så, ja. Nu har den stått där i 10 minuter. Om man ska vara exakt så har den stått där i 11 minuter. Och jag tror att den måste nog stå lite längre, men jag orkar inte, jag har inte det tålamodet. Men vi test. Alltså den är kall, kallare. Men jag tror, som sagt, det immar här, så den är kall, den funkar ju, den gör sin sak. Jag tror det här är ingen produkt som gör så att den blir iskall. Det här är en produkt som gör så att den håller kylan och kanske kyler ner en grad extra. Och jag tror också att om den står längre där så kanske den lite kallare. Men jag törs det har gått. Och den gör sin sak i alla fall. Det funkar ju. Nu till det intressanta, om den kan hålla värmen på det kaffet. Nu har det stått här ett tag. Mm. Och det var pissgymmet. Så, låt oss se. Då ska man bara göra så här, man har en knapp här. Av. Och på hot. Nu ska den alltså bli varm. Och jag vet inte hur länge den ska stå här. Den låter ingenting i alla fall. Den står där ett tag. Jag tror den får stå lite längre än 10 minuter. Och klockan är 13:13. Så den får nog stå där. Kaffet håller på att bli kallare och kallare. Det är då väldigt ett tufft test på den, tror jag. Om jag ska göra en till kaffe som är varm, kanske. Så får man se om... Jag får se. Om den är het om 10 minuter, då blir jag mäktigt imponerad. Men ja, vi får väl se. Så, ja. Bara sitta här en stund till då. Det här var nog en av de långtråkigaste unboxing jag gjort. Jag har väntat. Öppna upp produkten och vänta. Det var en sak med den där. Men nu ska jag vänta igen. Tja, nu är jag tillbaka. Och här har jag te som jag gjorde. Och mitt kaffe är säkert kallt nu. Mm, det är det. Mus. Och nu har den här stått här. Den ska vara varm nu. Den är faktiskt lite het. En som man bränner sig kanske. Ja. Jag tror inte att denna är vidare varm. Nej. Den är ljummen här under. Och kaffet var trots allt kallt när jag sällde på det. Men teet däremot är jag får stor sked för varmt. Om jag ställer på den här så, då kommer den hålla värmen mycket bättre. Och det är den till för också, den här är till för att man ska hålla värmen. Så, ja. Så man kan inte värma någonting från kallt eller från gummet. Det kan hålla värmen, det kan hålla den temperaturen. Och som sagt, det är det den till för. Och när det är kallt vatten så håller den kylan. Jag skulle säga att den håller kylan mycket bättre. Nej, jag tar tillbaka det. Den håller
kyla värmen lika bra. Den värmer och kyler inte upp, den håller. Så. Ja. Det var allt för mig idag. Nu ska jag äta, jag är jättehungrig. Detta var en väldigt lång video, i alla fall för mig. För jag gick nog mycket fortare när jag klippte ihop allting. Men ja. Tack så mycket för att ni tittade i alla fall. Så ses i nästa video.